Hej! Välkomna till del 3 av 3 i den här miniserien som vi har gjort för att underlätta för er som vill söka bidrag i vår utlysning Digitala hjälpmedel. Utlysningen har för närvarande tema idrott och fritid och arbetsliv och skola. Vi är helt öppna för att lägga till teman till bedömningstillfället i september. Så har ni önskemål och förslag, lägg upp det på Facebookgruppen. I den här utlysningen kan man alltså söka bidrag för projekt som med digital teknik vill utveckla lösningar som ökar människors funktionsförmåga och undanröjer hinder för delaktighet inom ramen för nämnda teman. Lösningarna ska skapa nytta, antingen ekonomiskt eller i form av annat värde för användarna. Projekten ska resultera i en prototyp eller lösning som kan visas upp vid ett event i juni 2020. Vi uppmuntrar att ni delar data, verktyg, idéer och metoder och på så sätt skapar möjlighet för innovation även i nästa led. Om ni vill få er ansökan bedömd så lyssna noga nu. Det är nämligen så att företag, ideella föreningar och offentliga organisationer kan få olika stödnivå. Stödnivån är Vinnovas bidrag i procent av respektive projektparts stödberättigande kostnader. Sug på den i. Spola tillbaks så säger jag det igen. I utlysningstexten har vi gjort vårt absolut bästa för att så tydligt som möjligt beskriva den maximala stödnivån för olika aktörer. Till varje ansökan ska obligatoriska bilagor bifogas, projektbeskrivning och CV. För bilagorna finns det obligatoriska mallar. De ligger på vår utlysningssida på Vinnovas webb. Utöver de här bilagorna så ska för varje projektpart som är ideell förening eller företag bifogas ett intyg om försumbart stöd. Det kommer alltså innebära att vissa ansökningar innehåller två bilagor medan andra innehåller betydligt fler beroende på hur många företag och ideella föreningar som är med som part i projektet. Nu märker jag att jag låter lite sträng och det är för att vi alltid får in ansökningar där man inte har följt reglerna som står i utlysningstexten. Det är lika tråkigt varje gång. De här reglerna finns ju dels av hänsyn till likabehandlingsprincipen, men också för att vi som myndighet måste förhålla oss till statsstödsreglerna när vi delar ut skattebetalarnas pengar. I vår strävan som myndighet att själva vara lite mer tillgängliga så ger vi i den här utlysningen möjlighet att bifoga en kort videopitch där man berättar om sitt projekt. Den här videopitchen får vara max 3 minuter och den är ett komplement till ansökan och de obligatoriska bilagorna. Den är också valfri. Har ni frågor om det här så rekommenderar jag vår livesändning den 12 december klockan 14.00. Och så kommer ni ihåg också att nästa vecka är det matchmaking-vecka i Facebookgruppen.